Missa flyget. Bara fyllet fräset. Vad är det? Hej, hej, hej. That's my cousin, Angus. And that's his brother, Biff. Tommy. Känner ni den här killen, eller? Känner ni den här killen, eller? Ja, det gör vi. Bra, ta ut den här ifrån. Snackar de inte svenska alls? Nej, jag tror inte. Ja. Första negran i klubben. Ja, men fan. Frösigt. Olibov. Olibov. Jävlar, ska vi vinna med jävla tävling? Hur ser välkommen. It's a little tradition that we have at the first car to the away game wins a bottle of Bibus. It's like, you know, Sprite that you, from the system. Okay. So what are we waiting for? It's no danger on the roof. Just gonna give them a couple of minutes. So it's more, interesting. I like, Burt Reynolds in the film. Now we blow the cups. Okay. Yeah, see you. Hop in. Jag skojar, det är farligt. Jag har fått... Jävla, jag fick honom. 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 Jävla, jag fick hon